Vi ska spela Night in Tunisia. Men innan det kanske det är läge att presentera lite av bandet. Vad säger ni? Ska vi titta på trumpetsektionen lite grann? Längst bort i, ska vi kalla det hörnet, där borta har ni Algot Winsander, Gagnefs kommun. Bredvid honom så står Gustav Edberg, Leksands kommun. Sen har vi Theodor Lontos. Är Strängnäs en kommun möjligen? Ja, det är det nog. Ja, precis. Sen har vi uppifrån Mora, Vattnäs, men det är Mora kommun i alla fall. Det är Anders Tysk. Vi tar lite tromboner också när vi ändå är på gång. Då har vi, jag tror det kan vara Bålänge. Är det inte riktigt det? Det räknas som Bålänge, men det heter en annan. Ja, Daniel Littborn, mina vänner. Rättviks kommun, Övre Gärdsjö, Ronja Lundblad Brodin. Sen så har vi en ledare här, ser jag. Ledare också från Djurås-trakten, eller det var Mockfjärd. Djurås bor du i, eller hur? Mockfjärd, ja, oj. Oj, hoppsan. Ja, Mockfjärd, det är Daniel Sjölander. Sen ska vi se här nu, sen har vi Linda Sjöqvist. Är det lite Strängnäs där, eller? Ja. Sen har vi från, kan man kalla det Bergslagen, jag vet inte, Lindes, är det Lindesberg? Ja, precis. Linus Friman! Ja, vi har ju saxofonrad också, vi tar dem också då. Då har vi längst bort från Laknäs, det är faktiskt Leksand, man kan inte tro det, men det är Leksands kommun. Ja, jag skulle säga Rättvik, men det är det inte. Då har ni Gustav Erkers där. Välkommen sagt. Uppe från, inte riktigt Orsa Finnmark, men i alla fall Orsa. Orsa kyrkby tror jag det är. Då är det Karl Lovar. Tenorsax. Direkt, då har vi Vikabyn Ante Roso. Rättviks kommun. Sen är det Boda trakten tror jag på Lova Kalin. Rättviks kommun. Altsax. Sen är det Isak Kilberg nu. Han har ni träffat några gånger. Han spelar altsax. Och nu ska vi se om det också var Strängnäs. Ja, det är Strängnäs där också. Vi har trippel Strängnäs. Så var det, precis. Då har vi alltså Sotenäs. Ja, du vet, när jag var liten då gillade jag flyg. Och då var det så att där hade de en flygflottilj på min... Visst är det så? Vad heter den? F... Kan det ha varit F7, Sotenäs? Ja, precis. Det ligger... Är det närheten av så här... Är det... Ja, nej, alltså... Vi har Arvid Bengtsson på Tenorsax! Ja, vi tar kompet sen då. Vi kör Night in Tunisia. Thank you.
Sådär. Då har vi några kvar att presentera, så det ska jag ta på en gång. Då tar jag fram bandledaren här. Per Westblom ska leda nästa låt. Res på dig. Det är Leksands kommun. Om jag inte missminner mig. Risol, Leksands kommun fortfarande. Ja. Det var någon som gick upp någon serie. Ja, i alla fall. Sen har vi då trummor, Malte Vivell. Västerviks kommun, det är viktigt det här tycker jag. Ska vi se sen. Tranemo. Ja, men på gitarr, Sebastian Norén, Tranemo kommun. Sen har vi äntligen en västeråsare som, ja, precis, västeråsaren, Charlie Burskini på bas.